1953. För då tycker man kanske att han inte har gjort bättre filmer sen dess. Fanny och Alexander? Fanny och Alexander är ju en... Där är jag liksom på något sätt... partisk. Hur är det lite som jag producerar? Nej, men det är ju en antologi på mycket av hans tema. Men det är klart att, tänka man på Ingmars bakgrund. Mm. Istället för präst så var det biskop och istället för Alexander så var det Ingmar och etc. Ja. Jag menar, det är väldigt mycket självbiografiskt, men det har jag inte utsett ännu. Partisk måste förklaras. Du var producent för den filmen, därför vill du inte nämna det. Nej, jag skaffade fram pengar. Okej, men det är mycket blev utskälld i Sverige av svenska filmregissörer för att de påstod att Bergman stal. Och gjorde Bergman folklig. Ja, folklig. Stor framgång. Du har gjort ett filmporträtt av Ingmar Bergman nu när han fyller 80 och det kommer på tisdag. Och vi ville visa en snutt där, men det fick vi inte för Ingmar själv. Ja, men jag kan ju inte bestämma vilken makt Ingmar har över svensk television och dess programpolitik. Så att jag kan bara säga att jag var inte producent för det, och det är tydligen så att Ingmar inte vill att det visas annat i sin helhet. Det är ju ändå så att man frågar honom, och det tycker jag, det är klart, jag förstår på sätt och vis att han inte, det har ju varit så mycket om mig, säger han. Ja. Men det intressanta är att man frågar honom och inte bara säger visst, det är ett program som kommer nästa vecka, vi visar en bit. Problemet med Ingmar är naturligtvis det att han har ganska stor makt. Mm. Den har han fått på grund av sin auktoritet, på grund av sin kvalitet och etc. Men det finns ju folk som är skygga för honom eller rädda för honom. Och han har ju ett behov att sätta sig på folk. Mm. Och då ska man bara sticka honom i kärten. Jag menar, han ska... Jag har aldrig haft någon överdriven respekt för honom. Du har känt honom i snart 50 år. Ja, dessvärre. Jag menar, det tänker ju att... Det tyder ju på att jag är äldre än 50. Ja, det är bara... Men har du vågat kritisera om någonting? Nej, jag har ju haft många kontroverser med Ingmar. Men jag kan ju säga att vårt förhållande är baserat numera på ett slags ömsesidig respekt. Mm. Vi är vänner som inte behöver träffas. Man behöver inte träffa sina vänner alltid. Dessutom jag är sällan i Sverige. Och från då och då har jag hjälpt honom. Men han har hjälpt mig också. En gång lovade han låna mig pengar också. Ja, så det är med. Ja. Men har han inte hjälpt dig på något annat sätt? Nej, men det är klart att det finns ju saker som jag beundrar och som jag tycker att det är beundransvärda. Och jag vill inte påstå att jag tar efter det. För att jag alltid själv också har haft en hård arbetsdisciplin och varit flitig. Och Ingmars egen fasa för att han ska hamna i kaos. Det är samma kaos skräck som jag har, alltså att man skulle börja supa och knulla hela tiden och sånt där och inte arbeta. Då får man ju många barn, och det har ju Ingmar fått. Han har fått det. Nej, det framgår. Även jag. Du har också fått. När man ser, man ser ju, när man ser filmen så, och ser hur ni agerar ihop, så förstår man att det är lite biografiskt från din sida också. Vi ska titta på den förra filmen som du gjorde med Ingmar Bergman. Jag tror det var 1976. Tre sidor av Ingmar Bergman heter den. Tre scener med Ingmar Bergman heter den. Den kommer här. Det är konstigt bara att eftersom du har ett så fantastiskt minne att du äntligen aldrig har behandlat det. Jag bor ju på något vis i min barndom. Jag är så inte fixerad vid den, men jag har den med mig och bär den med mig helt och hållet. Och det... Kanalerna emellan min barndom och mitt vuxenliv, de står fullkomligt öppna. Det finns inte någon... Det finns inte några hämningar där. Jag vet till exempel... När jag ska ligga och håller på att somna på kvällen eller ligger på eftermiddagen och ska lata mig en stund. Och ligger i det där tillståndet emellan dröm och vaka, som är ett ganska förtrollande tillstånd. Då kan jag plötsligt och utan någon som helst svårighet återkalla minnen från min tidiga barndom. Och ljus, dofter, röster, rörelser, repliker som människor sa, som fortfarande förefaller mig oerhört hemlighetsfulla och alldeles obegripliga, precis som när jag var barn. Och jag vet, jag kan gå genom mormors våning till exempel, och jag kan precis säga att där stod den saken och där hänger den tavlan, och allting är mig fullständigt, står fullständigt klart. Kan du
tänka dig att du skulle kunna bli någonting annat? Välja något annat yrke? Om det är någonting som jag möjligen skulle ha velat bli istället för teaterregissör eller filmregissör, så är det väl egentligen dirigent. Det har alltid fascinerat mig. Så både här och i den intervjun som du gör, som ni kan se på tisdag, så känns det som att du kommer väldigt nära honom, att det ibland blir väldigt innerligt däremellan och så. Alltså, hur ser er vänskap ut? Ja, för det första så måste man vara väl förberedd. Och för det andra så är ett förutsättning att man känner vederbörande person. Och jag tror att jag känner honom. Mm. Och det är tredje att man inte ska vifta med några papperslappar, och det fjärde att man inte ska överdriven respekt, men man ska inte heller vara fräck. Nå, om man nu har någonting av de egenskaperna så går det någorlunda. Men det är inte alltid lätt. Men kan man lära känna ett sånt monument som ändå Ingmar Bergman är? Ja, men han är ju alltid ett levande monument i så fall, för att vi ska fylla 80 och alla blir ju äldre. Mm. Men om man tänker på hans produktivitet och hans förflutna som monument, det är andra som gör människor till monument. Vem som helst kan bli kallad monument om man tycker illa om det. Jag tycker inte att han är monumental, men han kan ju vara monumental. Men du har ju följt honom väldigt länge under alla de här åren. Alltså, har det blivit lite beroendeframkallande i den relation? Nej, det är inte som spriten och tobaken i varje fall, men det är klart att jag har ingen faderskomplex med Ingmar. Det stämmer, jag är inte så förbannat mycket äldre än jag, för bara 15 år. Men det har ju många haft, alltså komplex med honom. Mm. Men jag skulle beroendeframkallande på det sättet att han är ju i varje fall jämte några få den mest framgångsrika, den mest kända, den bästa, intressantaste svenska film- och teaterkonstnären inom det här århundradet. Jag skulle gärna ha velat känna August Strindberg, har gjort en tv-intervju med honom, men det går ju inte. Det är ju bra att Ingmar dokumenterar väldigt mycket, för då får man ju insikt i hela det, så att säga, konstnärskapets kemi. Mm. Det är det som jag har försökt skildra det här som kommer på tisdag. Men det berättar han ju om också då, 76. Kan man säga att du älskar honom? Nej, för helsike, jag är inte homofil. Ett dugg. Det kan man väl säga utan att vara homofil? Ja, nej, men alltså, jag är homosexuell. Nej, jag älskar inte honom. Ömsesidig respekt, kärlek är farligt. Mm. Det bränns. Mm. Och då kan man bli bränd själv. Bränt barn luktar illa, som man brukar säga. Nej, det är farligt. Så det håller du dig ifrån? Nej, visst, absolut. Du sa till mig när vi satt och planerade det här att du kom ihåg Göran när han var programledare på tv. Så ja. Han skrämde nästan dig. Ja, nästan. Jag var så lite då. Jag stod bakom hörnet och tittade. Du, väldigt intryck fick jag av denna gestalt. Kan vi inte kika på det? Vi har en liten bit där du jobbar som programledare på Sveriges Television. Helst inte. Vill du inte? Nej, varsågod. Va? Tack. Här kommer du. Welcome, Ali. Thank you. That's Sweden TV, Swedish TV, Scandinavia maybe. What about all this being the greatest? They are not showing it off to other people. Yeah, not in the same. They don't have any Rolls Royces here. Mm. Not many anyway. There got to be some here. No, some, yes. But anyhow, I can't have a big deal. Do you live? Do you live like you teach? Your private life, I mean, you are teaching sort of equality and... Alltså, ja, väldigt annorlunda om man jämför med Gunnar Arvidsson och Dutton och Jena. Vi ber om ursäkt för engelskan. Det var en intervju med Cassius Clay. Det är din engelska, det var en intervju med Cassius Clay. Ja, så farligt var han inte, va? Nej, inte, men jag tyckte det var inte farligt, men annorlunda. På sätt och vis, ja, men det var ju... Han är ju galen, men... Han fick ju också hjärnskada, men på den tiden så snackade han väldigt mycket. Det var svårt att komma emellan. Och jag blev ju ombedd att göra det här, men det var inte mycket Göran Donner där. Det var nog mest Mohammed Ali eller Cassius Clay. Mm. Så det blev ju inte särskilt lyckat, men lite tokigt blev det. Och det blir det ju i alla fall. Jag tycker att det ska bli lite tokigt på tv. Men du fick, han kom till studion också, det var ju inte fint. Visst. Sen Göran, så kommer du snart med en självbiografisk bok. Mm. Som är en rätt öppen och ibland lite... Ja, den är väldigt öppen. Bland annat så berättar du för läsaren att du har varit nazist. Eller det fanns nazism i din familj. Jaha. När du skickade brev till din mamma så undertecknade de med Heil Hitler och likadant när du fick svar från henne. Det har ju en anknytningspunkt till Ingmar som har berättat om sin tidigare fascination på 30-talet med nazismen. Men jag tyckte att jag skulle redovisa detta, för det var många, jag var mycket ung då.
10-11 år gammal, och ändå, trots att jag levde i Finland, så var jag påverkad av den här propagandan och tyckte att det var underbart med Hitler. Och konstigt nog, när kriget var slut, så när jag sedan såg de här avrättade nazistledarna i Nürnberg, det fanns ju alla tidningar, de här Göring och de här, han tog livet av sig, så tyckte jag också att det var underbart. Gjorde du det? Jo, jag menar, jag hade tydligen skiftat sida på något sätt. Och det skiftet där, hur kom det sig? Nej, jag vet inte. Det är klart att mitt land, alltså Finland, tvingades in i en situation med vapenstillestånd, och så skulle vi driva ut tyskarna ur Lappland. Mm. Det var ett jäkla krigande. Så att den allmänna opinionen svängde väl. Mm. Också Sverige var väldigt tyskvänligt före andra världskriget, och de borgerliga kretsarna i hela Norden, så att det är inte så förvånansvärt att jag blev lite injicerad eller infekterad. Men du är inte rädd nu för hur de ska reagera på det här? Nej, fullkomligt fan. Jag försöker så hederligt som möjligt beskriva några bitar i min väg i den här boken, och inte vara så full av självberöm som somliga. Det finns ju såna. Jag tycker inte att jag är så jäkla bra, men jag är flitig. Du är ju väldigt privilegierad människa, men ändå finns det en väldigt sorg i boken. Alltså, slutscenen är den, ekan har slitit sig, du står och tittar ut mot dimman, och det är ju närmast en självmordsbenäget, berättar jag, i slutet. Nej, men det har absolut ingen benägenhet för självmord. Nej, men det är väldigt sorg, melankoli. Ja, det är klart att man har missat en massa chanser i livet och sånt där, och när man är över 60 så börjar man tänka på att det var som fan. Men jag har alltså ingen, jag vill inte göra om mitt liv på något sätt. Men det är klart att man har gjort en massa dumheter, och en del av den kommer fram i boken. Finns det något som du direkt saknat? Människor. Det är klart att efter 16 års frånvaro från Sverige, så i huvudsak utom det här med Ingmar nu, så har jag en massa vänner här, men dem ser jag ju aldrig. Eftersom jag lever i en annan värld. Och de lever i sin. Mm. Så att det är ju trist ibland. Men det finns ju andra vänner, och för mig betyder vänner ofta det att man, det beror på en funktion som man har gemensamt. Inte kärlek alltid, utan man gör någonting tillsammans, och jag har inte haft anledning att göra. Du har två unga söner, och du är ute och fiskar med dem, och du är på fotbollsläger. Det verkar vara ett gott liv när man ringer till dig i telefonen. Ja, det är roligt ibland, men det är klart att...